Kalle, vilket slut på en för din del perfekt kväll. Ja, precis. Ganska overkligt, om jag ska vara helt ärlig. Målskytt, vinnare av guld, Gallret 2023 och vinnare av derbyt. Hur sätter du ord på den här kvällen? Det går inte egentligen att sätta ord på den här kvällen. Det är en dröm som blir verklighet. Allt från den här publiken som ger oss allt stöd och sen det som händer i slutet. Så det är obeskrivligt verkligen. Om vi börjar någonstans där kvällen började med ceremonin där och priset inför nedsläpp. Guldgallret, vinnare av det. Hur känns det? Jo, jättekul nu efter. Det var ju, när man väl var där på blå linjen så hade man ju fokus på matchen och sådär. Så man hann inte riktigt smälta det. Men det är såklart jättekul att få den igenkänningen och så. Men egentligen så är det ju laget som har varit så bra. Så ja. Hade du på känn innan att det kunde vara du som skulle vinna? Jo, men jag hade lite på känn och jag tror att det antingen skulle vara jag eller Noah. Så jag hade varit glad om det hade varit honom också. Som prispengarna gått samma sak. Och sen match på det. Stockholms derby, berätta om inramningen. Ja, helt otroligt. När vi kommer ut där i första så är det gåshud. Och det fortsätter nästan hela matchen. Så cred till publiken, cred till de som kom. Utan de här så blir det tufft att spela. Och seger sist med 5-1. Sista målskytt, du själv. Första målet i karriären. Ja, precis. Jag tror aldrig ens jag har försökt skjuta på öppen kasse på en match. Och så. Men såklart. En dröm igen. Overkligt. Och målet då? Öppen kasse. Du såg läget, gissar jag. Jo, jag såg läget. Jag hade ju en läge först. Försökte gå ut och stoppa den, missa pucken. Och så tänkte jag bara, det var ju min chans. Men han rimmade ner den igen ganska löst. Så jag tänkte bara, ja men... Vi led med 3, då är det bara att köra. Och det var ju väldigt tur också. Det var ett jättedåligt skott, men det var jätteskönt att se en glida. Och det gick in när det blev seger med 5-1 som sagt. Hur ser du på matchen i stort om du får en analys av matchen? Bra match på vår sida. Spelar jätterödmjukt. Stänger ner deras chanser jättemycket. Stänger ner deras första kedja. Och så där. Så jag tycker vi gör en jättebra match. Det var ju grundseriens fjärde sista Stockholmsderby, slutar med en tredje seger. Hur har de här matchen varit att spela här med hela Djurgårdsfamiljen på plats? Otroligt coolt. Det har ju varit en dröm. Jag, brorsan och farsan var här när jag kanske var 8 år gammal och såg ett derby. Så det känns overkligt att man är här och kör det nu. Så otroligt kul såklart. Seger med 5-1 här i hemmaderbyt. Hur ser du på matchen i stort? Tycker vi kontrollerar majoriteten av matchen. Vi har väl små dippar, men vi jobbar oss ur dem väldigt snabbt. Så att det är en väl genomförd match. Som du säger, en match som känslan att vi kontrollerar inte stora delar. Ändå mållöst där efter första perioden. Sen kommer det att någon mål lite ganska tidigt i andra genom dig. Berätta om det. Men det är teckning i egen zon. Kalle gör det bra att hitta Berglund på bortre kanten. Och Berglund gör en riktigt fin sås till mig. Så att det öppet mål sen när deras keeper försvinner ut i hörnan. Öppet mål? Var det själv som gjorde att det blev öppet mål av känslan? Nej, jag vet inte om han missade sin stolpe i målvakten, men han försvinner i alla fall. Bra start med 1-0 tidigt i andra, sen kommer AIK tillbaka. Hur ser du på hur vi hanterar just den perioden av matchen? Men jag tycker vi hanterar det bra. Säger till varandra att vi liksom tar lugnt och fortsätter göra som vi har gjort tidigare, så kommer det lösa sig. Så det gjorde den här gången. Och ett, vad jag gissar, psykologiskt viktigt mål där precis innan vilan. Ja, det är alltid viktigt att göra ett mål där i slutet på perioden. Det ger oss extra energi för tredje och deras energi försvinner lite. Och ett tredje går ifrån med 3 mål till, som sagt. Slutsiffran 5-1, sista målet Kalle där i öppen kasse. Vad kan du berätta om hans kväll? Ja, han är ju riktigt duktig. Han har varit riktigt duktig hela säsongen. Sen är det extremt roligt att han fick göra mål. Och roligt med 3 poäng förstår jag och firande framför Djurgårdsklacken. Hur var stämningen? Som alla andra derbyn tidigare så var vi överlägsna på läktaren också. Så att det är väldigt kul. Nu är det 5 matcher kvar av serien innan slutspelet drar igång. Näst på tur Modo på fredag. Tankar om den utmaningen? Ja, men det är en tuff match. Men det är troligtvis ett lag vi kommer möta längre fram i slutspelet också. Så att fortsätta som vi har gjort nu på slutet och sätta våra chanser, så tror jag det blir en rolig fredag också.
kanske inte han skulle göra mål idag, men Carlo Delio. Lite skymundan av det andra första målet, men Kalle, årets junior. Hey boys, give this 10-1 today. But have a holy, holy fuck, what a game! Det är bra match, gubbar. Så jävla skönt att slå packet. Ödmjukt. Hurra för segern! Hipp, hipp! Hurra, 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 hurra!